paragraf 6 eller nämndens delegationsordning. Jag har några grejer här. Delegationsordningen. Jag kom ifrån, senast från statsbyggnadsnämnden och jag tyckte att den inledningen som fanns där, den är gemensam som kommunstyrelseförvaltningen har, eller kommunstyrelsen har, rent textmässigt. Mm. Jag tycker den är bättre än det som står här på sidan 4. Så att, jag skulle gärna vilja se att det är mer enhetligt som kommunstyrelsen och statsbyggnad. Textmässigt då. Innehållsmässigt så förändrar vi ingenting, men jag tycker det är mer tydligare om vi har samma text som de andra nämnderna. Det är ena. Sen saknar jag vissa saker här på delegationsordningen. Exempelvis, det kommer ju senare under dagordningen här, vi ska behandla det här, framtidens äldreomsorg, kurser och konferenser. Där skulle vi kunna lägga till att vi har ordförande som får beslut om kurser och konferenser med ersättaren och första vice. För om ordförande åker så ska ju attesteras av första vice. Ordförande attesterar för alla oss andra, men första vice attesterar för ordförande. Så det ena. Sen är det, ska vi se, på sidan 6 exempelvis, under insatser med stöd av socialtjänstlagen, punkten 602, står det anmärkning där, det står på vissa andra ställen också, att enligt med av äldrenämnden antagna riktlinjer. Men behöver man skriva ut det? Det är väl självklart att det ska vara enligt med riktlinjer som vi beslutar här, för de beslutar ju, alltså delegaten beslutar ju vårt namn, det är vi som är ytterst ansvariga. Behöver man upprepa det på så som man gör. Så det är ena. Sen är det vissa saker som punkten 902, sidan 9. Det är de här beslut om överklagande i allmän domstol, yttra och så vidare. Det är förvaltningschefen som är delegat där. Mitt förslag skulle vara arbetsutskottet. Att arbetsutskottet får 902, 903, 904, kanske 905. Det är det. Sen gäller ju, om jag går vidare, personaldelegationen, del 2 där. Förvaltningschefen utses av kommunstyrelsen, så utser förvaltningschefen, avdelningschefen och så vidare. Där kan jag ha synpunkt på att avdelningschefen borde kanske arbetsutskottet utse. Vilken sida var det då? Del 2, personaldelegation. Och med anledning av det så blir det att följden blir att på sidan 13, inrättande och tillsättande av befattningar, så blir det arbetsutskottet. Det var de synpunkter jag hade. Det kanske bästa vore att kanske återremittera delegationsordningen och se över det, om majoriteten är på samma spår som jag är på. Annars får jag lägga det som ett eget yrkande, men mitt förslag är att återremittera. Vi får se över det. Se om det kanske inte, kanske är kloka förslag jag har, eller så tycker jag att det är väldigt förkastligt. Så. Tack Sadat. Jag får ärligheten säga att jag har inte det du började med, det här från stadsbyggnad, inledningen där. Det är samma inledning som kommunstyrelsen. Här, jag har skrivit ut första sidorna och vi skickar den framåt. Så det är konstigheter, men den där tycker jag, den skriver mycket tydligare. Den som kommer. Det står samma sak. Mm. Men just där det står, alltså den text som vi skickar vidare nu. Där står det att nämnden kan när som helst ta tillbaka sin delegation utan att ange en orsak eller vad som helst. Det trycker på det här att det är vi som är ytterst ansvariga. Vi kan när som helst hoppa in, ta ett ärende, vad det är och så vidare. Det framgår inte riktigt här i den här texten som finns nu.
en teaterviskning här bredvid Osam. Det här är ju mer att, att vi ska fastställa delegatet. Och sen det här är ju mera, de synpunkterna som du hade är ju mera redaktionella. Ja, första där. Men sen har jag ju synpunkter på delegater också. Mm. Att det är ju arbetsutskottet istället för förvaltningschefen. Mm. Det är inget ont om förvaltningschefen, utan jag är mer är ute efter att arbetsutskottet ska vara, bli mer involverad i själva nämndens eller förvaltningens arbete. På gott och ont. Vi kan tycka annorlunda, men jag tycker det här. Mm. Är det endast Moderaterna eller? Det är endast Moderaterna. Är det så att man vill, vi vill att ajournera mötet och ni inte... Vi får se vad ni tycker. Vi har inte haft någon grupp i mötet. Nej, vi har inte haft. Vi ska ha det. Vi har inte haft träffats innan. Där. Nej, okej. Okay. Jag vet inte utav vilken vikt liksom det här. Utan då säger... Alltså. Då tycker jag att vi ajournerar oss en liten stund, så att det är, så hinner ni och så hinner vi också, med tanke på att vi fick det här precis nu. Och då sitter vi kvar och ni får ta en lokal bredvid. Precis, det är ju första 26 mars. Kan vi ta det? Ja, precis. Om du berör det också så är det jättebra. Jag tar på stället det, vi kanske kan ta det efternämnd. Vi tar det, men det är mycket papper nu som ska in och så. Och det är viktigt att Sam får dem. Begär ordet är Sedat och Gruv Moderaterna. Ja, fru ordförande. Mitt förslag är att vi återremitterar delegationsordningen. Och så kan jag få väl mejla Sam mina ändringsförslag, så kan ju förvaltningen titta på det. Så har vi god tid på oss inför nästa nämnd. Då har ni också från majoriteten tid att titta på förslagen. Ta dem eller förkasta dem eller omarbeta dem. Så kan vi föra en dialog. Vi får se hur det kommer. Mm. Det är mitt förslag nu och jag tror jag har de andra med mig. M och KD. Mm. Ja. Inte SD? Nej. Nej. Ja, då har vi hört vad oppositionen, eller KD och Moderaterna, och det var då en, de yrkar på återremiss på detta ärende. Majoriteten vi har diskuterat och vi har kommit fram till att vi yrkar att godkänna förvaltningens förslag. Och då anser jag att det finns två förslag till beslut. Det är dels majoritetens förslag att vi beslutar ärendet idag, och sen finns det ett förslag från KD och Moderaterna och det är återremiss. Jag ställer dem mot varandra. Kan äldrenämnden yrka på att vi godkänner delegationsordningen idag? Ja. Återremiss? Ja. Då anser jag att det är, vi godkänner förvaltningens förslag och att vi beslutar det idag. Vill ni reservera er? Ja. Efter att du har klippat så. Ja, KD och Moderaterna vill reservera sig. Vad bra. Det var ett spännande första möte.